Uppgift nummer 2 eller uppgift 1 i matte 2c. Vilka av följande uttryck kan förenklas till x? Vad vi kan göra är att vi provar allihopa. Till exempel den här. 5x upphöjt till 3 dividerar med 5x upphöjt till 2. 5 dividerar med 5 är redan 1. Och sen har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med x. Det är x upphöjt till 3. Har vi x upphöjt till 2, de tar varandra. Så blir det bara x som är kvar. B. Har vi 0,2x multiplicerar med 5x. Då har vi, ser ni att vi har 2x där redan där. Så det går inte. Så den här går inte. Här är det okej. C. 0,5. X adderar med 0,5x. Så har vi en halv x och en halv x. Då blir 1x. Eller bara x. Så det här är okej också. D. X upphöjt till 2. Så tar jag med x. Det kan inte göra mer. Så det går inte det heller. Så den här går inte. E. Så har vi x adderar med 3. Dividerar med 3. Så har vi x dividerat med 3 egentligen. Adderar med 3 dividerat med 3. Den här blir 1 men x dividerat med 3 plus 1. Så det går inte det heller. Så den här går inte. Det är bara a och c.